Är igång? Ja, nu står vi här i målet i Abisko med Gunnar Pettersson. Fantastiskt att se dig här. Hur har din uppladdning varit? Det var rätt spännande, har jag hört. Ja, vi började förra veckan att gå här från Abisko. Okej, okay, så ni... Och ner till Nicken. Ja, det är ju bra. En riktig träning. Ja, det är det. Det får man ju se lite mer av fjällen. Ja. I lugn och ro också. Ja, men härligt. Då gick ni en liten annan. Vi gick tältlägret och Ballinvagga upp och sen ner vid Kiron. Ja. Och sen tog vi Vistasdalen och Sinallo och så ner till Säl. Ja, det är härligt. Hur har det gått den här gången att gå från Nikkaluokta till Abisko? Det var första gången jag provade att gå utan att sova. Okej, okay. Så du har bara gått och gått? Ja, det ska jag nog inte göra. Nej. Jag blev väldigt trött på slutet. Ja. Jag hade inte ork för det. Nej, och hur gick det på natten med ljuset? Jag trodde det skulle vara mörkare än det var. Så det var inga bekymmer. Ändå var jag nedanför och mot Tjeckien när det var så mörkast. Ja. Men det var inga bekymmer. Ja. Har du provat på det också? Ja, jo. Har du planer på att komma tillbaka och göra det här igen? Ja. Ja, det är tredje gången här nu. Ja, just det. Jag vet. Jag får suga på saker. Ja, jag gör det. Det låter bra. Tack för intervjun. Lycka till. Tack.